Tjena, välkommen till Övert Lars, den svenska ölkanalen. Ser ni? Rätt snygg. Grill som har skickat, det är Frozen Nectar Summer Edition India Pale Lager från Karlstad. Det är alltså, ja, vad heter de? Good Guys. Och kan det vara en collab där? Det står nog mer där. Church Aim, kanske är något, jag vet inte. Good Guys Brew i alla fall. Ja, ska bli spännande. Frozen Nectar, jag vet inte vad de menar med det. 31,90, 96 och 60 kronor liter är det. Maltig smak. Med inslag av ljus knäckebröd, honung, ris, örter och citron. Okej. Jävligt snygg. Vad heter det? Kolibri, va? Jag vet inte. Snygg färg, trevligt skum, inget som sticker ut. Får inte riktigt grepp på någon doft. Lite öl, obviously. Papper, lite dry kanske, jag vet inte. Lite tråkigt skulle jag säga. Men vi testar väl då helt enkelt. Tjingeling. Ja, jag kan stanna där. Tråkigt. Papper. Jordigt. Skittråkigt. Faktiskt. Outgrundligt tråkig öl. IBU, rimligt. 3,19 i antäppsnitt, 62 ratings bara. Behöver inte bli fler. Easy Summer Lager with Tropical Hops. Magnum Idaho 7 Akassa. På warmsiden. Och torrhumlad med Akassa Idaho 7 Cryo. Smakar ju inget humle alls. Hur kan de ha det? Varför? Fy fan vad de har misslyckats. Jag är ledsen. India Pale Lager. Och så har de haft de där humlesorterna. Helt bortkastat. Finns ingenting av det. Finns lite... Nej. Vilket fail. Jag blir provocerad faktiskt. Idaho 7 är magisk humle. Hur man kan ha den och, försöka hjälpa upp en lager med att göra. Och sen bara får man blaha blaha och jordighet. Nej, men det är så fel på så många nivåer. Jag blir sur. Nej, men det är fel på så många nivåer. 3,19. Ja, för det första är den outgrundligt tråkig. Och för andra så har de ju misslyckats om de har gjort det på det där viset. Nej, men det är, jag blir sur. Jag sätter en etta. Tja. Thank you.